kommit. Publiken har kommit och varsågod. Ensam jägare
osan i jaktkoja. Bra jaktmarker. Jaktlicens är ett måste. Signatur Torkel. Jaha. Den är färdig nu. Vad ska jag göra med den nu? No, ta med sig kuvertin. Musta foto. Kuvertin. Ja, foto. Det är blev så. Nu måste jag söka lite. Daniel har hittat en karl. Och leta på skolan. Daniel, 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 Dani
kanske hittar flera puddingar. Ja, men det måste jag sätta på Facebook så att alla ser. Hallå, Torkel. Är du hemma? Nej, han är säkert ute på något feministiskt uppdrag. Tänk att jag skulle möta mannen i mitt liv här i Tornedalen. Jag skickar nog fel foto i alla fall, men...
Jag har ju fått några brev, nya brev här, så jag ska genast börja läsa här från Elsa, Stina, Rutte och Madeleine, Annabella, Gre...